morgon allihopa och varmt välkomna till mitt kök. Idag jag tänkte jag ska göra en jättegod cannelloni med spenat och lite svamp också. Det är jättegott och det är enkelt också. Jag ska börja med en fyllning av spenat och lite svamp också. Så jag har lite bra svamp här och min favoritsvamp, den svensk kantareller. Jättebra. Min cannelloni har tre svamp. Jag har champinjoner, jag har kantareller och jag har ostronskivling. Och jag vill hacka den grovt. Nu att jag har alla mina svamp gruftligt chopped upp. Jag vill steka den i en stekpan med lite olive oil. Och sen när det är mjuk, jag vill ta in lite vitlök, spinat och lite tomatsås också. Det är en jättebra cannelloni-fyllning. Normalt du vill ha en köttfärssås, men den här är vegetarisk. Är färdig och jag vill ställa åt sidan. Jag vill göra en jättegod bechamelsås i min kastrull. Jag har börjat att smälta smör och ta in lite mjöl och vispa upp så det dufter som smördeg i ugn. Och sen jag vill ta in mjölk och vispa och ha en jättegod bechamelsås. Och nu det duftar så gott. Nu att min bechamelsås är lite mer tjock, jag vill ta in lite pestosås. Jag tar in pestosås att det är jättegod smak av basilika, pine nuts och lite parmesan också. Nu är min pesto bechamel färdig och min fyllning av spinat och svamp är också färdig. Jag vill doppa fräsch lasagneplattor i boiling bubblar vatten så det blir mjuk. Min pasta är mjuk. Jag vill fyllna den med en jättegod fyllning. Men första, jag vill ta lite bechamel i botten av den formen. Och sen när jag har alla mina cannelloni fyllnad, jag vill ta alla det bechamel på toppen. Mm. Jag har alla mina pesto bechamel över toppen av min cannelloni och nu jag vill avsluta den med lite parmesanost. Min cannelloni kokar upp i en ugn på 200 grader i 25 minuter och sen det vill bli bubblar och jättegott och doftar och jag kan inte vänta. Det doftar så helt underbart och titta hur vackert det är. Det är perfekt smak av Italien och jag hoppas du vill prova den. Den recept du kan hitta på mittkök.se och jag hoppas du har en trevlig helg.